Nu finns det ett nytt redskap när du snabbt och säkert behöver skiva frukt och grönsaker. Alligator Slicer är en svensk innovation som är lika enkel som den är genialisk. Med ett enkelt tryck så har du en perfekt skivad frukt eller grönsak och du får samma lysande resultat varje gång. Alligator Slicers unika konstruktion gör att knivarna genom endast ett enkelt tryck ändå skär igenom ytan på den annars så svårskurna tomaten. Alligator Slicer är ett perfekt hjälpmedel för dig som har svårt att använda en vanlig kniv. Och att rengöra slicen är lika lätt som att använda den. Bara skölj delarna under kranen eller lägg dem i diskmaskinen. Nu behöver du inte längre känna dig begränsad i din matlagning när det kommer till rätter som kräver mycket skärande. Alligator Slicer är både enkel, snabb och säker oavsett om det gäller rotfrukter eller grönsaker. Med ett enkelt handgrepp så skivar du både potatis och lök till potatisgratängen utan varken ansträngning eller tårar. Alligator Slicers genomtänkta och robusta konstruktion gör att den med enkelhet skär igenom även hårda rotfrukter. Om du har svårt att använda en vanlig kniv kommer du nu att kunna skära rotfrukter i en blixtrande fart. Trots dess avancerade konstruktion så är den enkel att rengöra. Bara skölj delarna under kranen eller lägg dem i diskmaskinen. Alligator Slicers enkelhet ger perfekta resultat och gör den till ett fantastiskt hjälpmedel när du bakar. Lika enkelt som säkert så har du perfekt skivade frukter till dekoration av tårtor eller andra desserter. Denna svenska uppfinning kommer att vara din vän i köket under en lång tid. Dess smarta konstruktion gör att knivarna aldrig kommer i kontakt med de övriga delarna i slicen, vilket minimerar slitage. Alligator Slicers unika konstruktion gör att du som har svårt att använda en vanlig kniv kommer att kunna skiva med perfekt resultat varje gång. Trots krävande uppgifter så är Alligator Slicer mycket enkel att rengöra. Bara skölj delarna under kranen eller lägg dem i diskmaskinen. Är du trött på svidande ögon du får av att hacka lök? Undviker du vissa rätter på grund av allt grönsakshackande? Vill du bli snabbare i köket? Då är Alligator det perfekta redskapet för dig. Alligator är en svensk uppfinning som gör att du skär snabbt och exakt, vilket kommer att förenkla din matlagning avsevärt. Glöm svidande ögon och skärsår och bli snabbare än en professionell kock. Med ett enkelt tryck har du fått en finhackad lök. Det kan faktiskt inte bli enklare. Med detta patenterade system är Alligator inte bara en lökskärare. Den passar lika bra för grönsaker, rotfrukter och frukt. Se bara hur enkelt du ordnar potatisstänger för till exempel Janssons frestelse och potatisgratäng. Eller potatistärningar för din pyttipanna. Grönsaksstänger för dipp, tzatziki och wok. Eller varför inte en fruktsallad? Alligator har en genial konstruktion med ett fåtal delar som gör den lika enkel att använda som att rengöra. Lägg bara delarna i diskmaskinen eller skölj dem under kranen. Alligator är också ett utmärkt hjälpmedel om du har svårt att använda en vanlig kniv. Med Alligator kan du tillbringa mer tid vid matbordet än vid köksbänken. Alligator kommer dessutom med en fiffig uppsamlare som samlar upp det du skurit och som undviker att delarna sprids. Nu har Alligator fått ett tillbehör, Alligator Shipper Attachment, som är lätt att sätta på din befintliga alligatorbas och som passar för din uppsamlare. Lägg till exempel en halv tomat med köttet uppåt och tryck till. Med den genomskinliga uppsamlaren kan du fortsätta lägga in grönsaker tills den är fylld. Du har då en läcker sallad, färdig på några sekunder. Alligator Shipper Attachment är utmärkt för att göra pommes frites eller ugnsbakade grönsaker.
Med Alligator går det snabbt och säkert att förbereda hela din måltid. Du gör lätt en soppa, gryta eller gratäng. Och det har aldrig gått så fort att göra en fruktsallad. Alligator, din bästa vän i köket. Nu har Alligator fått tillökning i familjen. Mini-alligatorn som är det säkraste sättet att finhacka mindre grönsaker. Och vi vågar garantera att inte ens den skickligaste kock kan frambringa något så finskuret på så kort tid som mini-alligatorn kan. Med sin täta samling av knivar är det din nya vitlökspress. Och eftersom vitlöken blir skuren och inte pressad blir smaken bättre och håller längre. Mini-alligatorn fungerar lika bra för till exempel schalottenlök, oliver, chilipeppar, rädisor och nötter. Stainless Steel Chopper är den exklusiva modellen av Alligator i rostfritt stål och klarar de tuffaste grönsakerna med stil. Förutom extra styrka och kvalitet är Stainless Steel Chopper dessutom utrustad med flera olika knivsatser. En standarduppsättning för till exempel finhackad lök samt en grövre för till exempel pommes frites. Dess robusta och stadiga konstruktion gör att den passar utmärkt som ett redskap även i professionella kockars kök. Nu finns även Stainless Steel Mini Alligator som är en exklusiv och elegant modell för att finhacka vitlök, chilipeppar, oliver, rädisor och nötter. För dig som vill ha det där lilla extra.